låsen är här inne eller? Ja. Redan här inne. Där borta finns en grill upp här. Okej. Tornet är till höger här. Så. Här kan vi gå. Där borta är det en riktig låsen. Ja, det är några stycken. Det är den här. Den här, ja, den är helt klart. Och den här också. Dåliga placeringar då. Den här brädan var också helt loss. Jag tror inte det. Jag tror det är ett dumt projekt att försöka ta sig upp. Tänkte mer utsikt. Oljefat och traktordäck. Det är bra att de har lagt det här ändå så de inte bara slänger det i naturen. Det får vi se. Ja. En bil stor. Fan, jag har ju pannlampor och sånt i bilen. Det tänkte jag inte på. Gasflaskor. Brandfarligt. Ja, inte så mycket saker, men stort i alla fall. Jaha, det var en ventil bara. Är det som? Källare. Är det en trappa ner? Jag vet inte, jag tror det är kanske bara ett vanligt rum. Sånt. Det verkar ju ha varit gasbehållare i alla fall. Vad är hela Hisingen? Någon reenactmentförening. Fast det är några nummer. Det här är inte tom. Det är olja där idag. Man kan avgöra något. Svårt att se vad det står. Det ser ut som det står någonting med tallolja. Ja, lite sådär tallolja.
Och så ett sånt som vi hade på övervåningen där borta. Ja, fukter. 2008 är den här utskriven. Det är ett tag sedan. Men den här ser ju fin ut. Den är inte inkopplad, men... Och sen skorna. Ja, nej, de är rostat. Svartkomiskt. Men inifrån ett hus utåt borde ju vara... Jag hoppas till det där trädet där. Vi kan gå den här vägen tillbaka. Här? Ja, man ska gå upp till den här.